Tjena, jag heter Björn Lindgren och är språkrör för Grön Ungdom. I min förra videoblogg så pratade jag om att Sverige i en ranking med 58 eller 59 länder kom på plats 34 när det gäller vår klimatpolitik. Alltså, vi är jäkligt kassa på det. Idag så kom Svenska Freds med en nya siffror, en ny ranking som visar att Sverige är bäst i världen på att sälja vapen. Per person finns det inget annat land i världen som säljer mer vapen än vad Sverige gör. 1500 kronor per person säljer var och en av oss vapen för till olika länder runt om i världen. Helst så vill ju jag och Miljöpartiet att vi ska stoppa med vapenexporten helt och hållet. För att det är inte det världen behöver. Behöver världen verkligen mer vapen just nu? Är det där behoven finns? Är det det som kommer lösa problemen? Är det det som kommer stoppa miljöhoten och bekämpa fattigdomen och skapa fred? Nej, det är det inte. Därför vill vi stoppa den svenska vapenexporten. Och framförallt vill vi i ett första steg att Sverige ska följa de regler för vapenexporten som vi har satt upp. Som bland annat säger att Sverige inte ska sälja vapen till krigförande länder. Eller till länder där det förekommer omfattande och grova kränkningar av mänskliga rättigheter. Hade vi följt de reglerna så hade det inte varit lika illa. Men ser man på verkligheten så följer vi inte de reglerna ens. Om man kollar på de länder som vi säljer mest vapen till så kommer Nederländerna först. Okej, ja, det är ett demokratiskt land och de är inte inblandade så mycket krig. Ja, det är bra. Nummer två, Storbritannien. Ja, demokratiskt land. Inblandade i ganska mycket krig tillsammans med USA. Så tveksamt. Nummer tre, Pakistan. Där det blir liksom, de har haft inbördeskrig sedan flera år tillbaka. Mellan olika talibangrupper och regeringen. Och dessutom det förekommer många kränkningar av mänskliga rättigheter. Så Pakistan ska ju bort rakt av om vi ska följa reglerna som vi har satt upp. Samma sak med nästa land på listan, nummer fyra. USA. För om vi inte ska sälja vapen till krigförande länder, hur fan kan vi då sälja vapen till USA? Jag vet inte riktigt när USA senast inte var i krig någonstans i något land i världen. Ja, de svenska vapenexporten har ökat med 350% på 10 år. Den har ökat från 3 miljarder kronor om året till 14 miljarder kronor om året. Och det här ökade redan under Socialdemokraternas tid vid makten. Men det har fortsatt kraftigt även med alliansen vid makten. Alliansen har dessutom inrättat en ny myndighet som heter Försvarsexportmyndigheten. Som alltså ska göra så att Sverige pumpar ut ännu mer vapen i världens krig och oroshärdar. Det är vad alliansen vill göra och har gjort. Det är väl såklart inte jag. Jag skulle istället vilja att Sverige blir kända som det land som per person ger mest bistånd. Som per person minskar klimatutsläppen snabbast för att hjälpa utvecklingen i världen. Eller det land som per person exporterar mest miljöteknik. Eller kanske exporterar mest användbara mediciner som bekämpar de största sjukdomarna bland världens fattiga. Det Sverige skulle jag vilja se. Det Sverige har vi tyvärr inte idag. Hur framtiden blir avgörs av vilka politiker vi har på makten. Hej då.